Ordning, ordning. Jag är redo att lägga domen. Adam Kattman. Adam Kattman, juryn är enig. Din musiksmak döms vara djupt problematisk. Ditt försvar av att du såg nazistestetiken som skogsmullegotare döms otillräckligt. Juryn är enig. Bevisen visar tydligt att du flera år har varit medveten om vad du lyssnat på, men ändå inte distanserat dig från musiken. Adam Kattman, jag dömer dig till döden. Nej, jag kan förklara mig. Det är ett misstag. Snälla, ge mig till chans. Ni kanske undrar hur jag hamnade i den här tokiga situationen. Häng med, ska jag förklara. Men först måste jag lugna ner mig. Jag är så uppe i varv efter rättegången. Jag ska nog lyssna på lite musik, tror jag. Nej, beat! Stopp, beat! And the moon blinds the sun, eclipse of the west. A chain of gold is wrapped around this world. We're ruled by those who lie. Stopp, stopp, stäng av, stäng av. Okej. Jag måste nog erkänna att jag har ett problem. Jag kommer prata mycket om neofolk, för det intresserar mig. Men problemet jag beskriver är inte unikt för neofolk. Svartmetall har det här problemet, gaming har samma problem. What a fucking nigger. Jeez, oh my god, what the fuck? Typ alla internetforum någonsin, speciellt sådana med ironiska memes, de har en tendens att sluta vara ironiska ganska snabbt. YouTube har problem med det här. De har till slut börjat banna massa vitmaktsmänniskor. My Little Pony har det här problemet. Politik överlag har det här problemet. Det är ett problem liksom. Jag började lyssna på neofolk för jättemånga år sedan. Så i början var det framförallt ett band som heter Death in June som jag tyckte var riktigt bra. Och jag visste att de uppträdde i autentiska uniformer från andra världskriget perioder, från Tyskland det vill säga. Jag kanske ska börja med att understryka att på den tiden var jag liksom, jag var väldigt naiv. Jag trodde inte typ att nynazister var en grej som folk var, eller att någon oironiskt kunde vara fascist typ. Jag var väldigt naiv. I alla fall, jag såg uniformen och tänkte så här, men okej, det är en del av liksom estetiken att de skapar en atmosfär typ. Och det stämmer nog, men jag tror vi hade olika uppfattningar om vad den atmosfären innebar. Att för mig innebar atmosfären typ något så här, ett typ totalt nederlag där du är liksom besegrad och du kan inte ens vara stolt över målet du kämpade för du var hjärntvättad av ditt lands propaganda. Jag skulle egentligen vilja visa ett klipp på typ den atmosfären jag menar, men det känns fel att försöka länka så här bra klipp från något av de här banden. Så jag får helt enkelt låta mig själv se väldigt dåligt här. Och ett år så kom Death in June till min stad och jag köpte biljett till spelningen och var riktigt pepp. Så när datumet började närma sig så tänkte jag, okej, nu måste jag verkligen så här bli superpepp. Så då gick jag in på YouTube. Och så sökte jag på så här, okej, Death in June live typ. Och då hände det liksom, då började jag förstå. Så det var två klipp speciellt som jag reagerade på. Och det första var att Douglas Pierce, som är huvudpersonen i Death in June, han hade en Pride-flagga på scenen. Och någon i publiken drar ner flaggan under en låt. Och det känns liksom som att resten av publiken tycker att så här, det var lika bra att han drog ner den flaggan. Och Pierce går ner i publiken och slår ner honom och hänger upp flaggan igen. Och det var någonting med det som bara kändes så extremt sorgligt på något vis. Och i det andra klippet så hade Pierce rakat en Hitler-mustasch. Och så sjöng han min favoritlåt av Death in June som är Little Black Angel.
Och en del av texten är "Your father, your future protects you." Men istället så sjöng han "Your father, your Führer protects you." Det kändes inte så bra. Utan så gick jag inte på spelningen. Men jag var typ fortfarande i förnekelse. Och som sagt, jag var väldigt naiv. Jag måste försvara mig med det. Och jag fortsatte lyssna på musiken. Och lite senare så såg jag en cover på en ny folklåt som jag gillar. Då tänkte jag, det ser ut som att jag skulle kunna lära mig det där. Det ser inte så svårt ut att spela nya folklåtar. Så jag köpte en gitarr och så började jag lära mig ackord. Och några veckor senare så var jag redo att prova. Och här är en dramatisering av den dagen. Äntligen har jag lärt några ackord. Nu ska jag spela All Pigs Must Die. All pigs must die. This ain't August 69. All pigs must die. Seven and seven sig. Ha! Vad fan är det där? Va? Vadå sig? Vad är det här för skit? Är det ett skämt eller? Hi, I'm Tom Metzger, your host for Race and Reason. Race and Reason dedicated to real free speech. What is this underground racial music? You know a lot of these racialist type singers and bands in Europe and Britain. Could you mention a few? Death in June were very racialist oriented. And we were they're actually their Death in June is quite popular now. Så på något vis har jag lyckats undgå att höra den här lilla detaljen som repeteras i refrängen om och om igen. Jag vet, det låter helt otroligt. Och några veckor senare så var en rekommendation på YouTube på en låt. Och jag kände igen personen i thumbnailen. Det var hon som gjorde den här covern på Das Feuer Odal som jag gillar. Det var den som fick mig att köpa en gitarr då. Så jag tryckte på den och så började jag förstå att så här, okej, det här är nog spiken i kistan. Det var en låt som var i försvar av Alternativ för Deutschland. Och ja, jag vet inte. Jag började på allvar undersöka olika artister jag lyssnade på. Alltså det är svårt att beskriva det pusslet man går igenom. Tänk att man har liksom en karta med massa nålar i, med så här färgade garntrådar som löper mellan nålarna och så sträcker sig över hela världen. Okej, han har en judisk fru i Tyskland. 1993 spelade han i Israel tillsammans med två israeler. Men sen 1994 så var han tillsammans på en klubb i Ryssland med Boyd Rice. Och jag har hittat en intervju med Boyd Rice från Ariska motståndsrörelsens tv-program Race and Reason. Hi, I'm Tom Metzger, your host for Race and Reason. Men de kanske inte ser öga till öga. Å andra sidan, här är en bild när han och Boyd Rice är arm i arm, som också är från den tidsperioden. Men 1982, i en intervju i London, så sa han att han är vänsteraktivist. Och sen är han ju vegetarian, och jag tror att nazister behöver äta nötkött för att kunna livnära sitt hat. Jag undrar hur många timmar jag la ner på sån här undersökning, det är helt sjukt. Och för att visa att jag inte är den enda som går igenom den här krisen, så tänkte jag läsa lite ur en recension från ett av Romes senare album. Och Rome är artisten som gjorde The West Knows Best-låten vi hörde tidigare. The slogan on yet another shirt, "Screw the rest, the West knows best," seemed to be an overt endorsement of the sort of imperialism Rome's work had always critiqued. Sure, the album's title was interpreted by some as a nod to Pasolini's Le Cenere di Gramsci, a paean to a decidedly leftist figure, but it's just this sort of political dog-whistling which has allowed neo-folk to become a musical form of Russian roulette every sixth chamber, and which Rome has consistently taken action against in the past. Knowing that your pre-release questions about Le Cenere di Heliodoro more or less mirrored mine, how did listening to the actual record answer them? Samma fråga oss. Han fattar ju att alla som läste den här recensionen har haft exakt samma kris som han. Det här är liksom ett känt faktum. Och här är en andra person i recensionen. Det är två personer som recenserar i samma artikel.
It has taken a lot of lessons to get where I'm at. The current climate demands a lot of rigor in examining quotes and allusions like the ones mentioned, and knowing going in that I was going to have to be brutally honest about whether one of my favorite living songwriters had gone crypto-fascist was difficult and colored the experience a lot. Och ju äldre man blir, desto mindre tid har man att psykoanalysera hur Douglas Pearce tittar på ett barn medan Miro Snyder spelar Glass Coffin på en tågstation i Brest. Och så därför finns det nu bra hjälpverktyg för att kunna hoppa över den liksom undersökningsdelen. Till exempel har vi hemsidan antifascistneofolk.com. Väldigt bra. Okej, jag tänkte ta en liten del här så där får svara på frågan. Vad är det som är så nice med det här liksom? Och det här gör jag bara för min egen skull. Jag vill försvara mig själv. Och det är väldigt svårt att sätta fingret på vad som är nice typ. Ofta tycker jag det finns någon slags koppling till naturen. Det tycker jag är coolt. Jag gillar det, något som är specifikt för neofolk. Mestadels skulle jag säga är att det finns någon sorts ilska och sorg som jag tycker är väldigt kraftfull. Så fort jag sjunger typ Little Black Angel så får jag en massa bilder i huvudet. Jag vill nästan bara skrika. Jag tycker det är en riktigt ball känsla. Men alla de här grejerna jag sa som är nice, alltså de finns ju i vanlig folk också. Så det är ingen förlust att lämna neofolk bakom sig. Och det har jag mer eller mindre gjort idag. Det är en lång process där. Och jag menar, de jag lyssnar på nu, jag har gjort extensiv undersökning. Det är okej, det är lugnt, jag har koll. Men det är någonting väldigt ballt med folkmusik tycker jag. Rösten kan säga så mycket mer än texten på något vis. Mano bernelio, juodžiausia spūdinėlis, mano bernelio, geriausias razumėlis. Nu, kitau jau. I'm told she's more accustomed to singing with a group, but she bravely sings for us, her small voice carrying such a volume of meaning and tradition that it's hard to fathom how she herself experiences these songs. Också typ instrumenten, inte bara ljudet de gör, men också typ bara att se dem är så här, wow, jag vill veta mer. Okej, varför pratar vi om det här? Ni tänker säkert att jag är jättedum som inte snappade upp på de här supertydliga signalerna. Men man ska komma ihåg att nu har jag presenterat liksom ett kristallklart case för er här. Det är inte lika tydligt när man så här långsamt faller in i det. Speciellt när man är passionerad över det, det är någonting man typ engagerar med väldigt ofta. Jag tänkte att vi ska ha ett litet tittarquiz nu. Vi ska spela Spot the Nazi Challenge. Eftersom ni tror att ni är så jäkla bra på det här att... ni tror att ni är bäst liksom. Okej, här är en kommentarkedja på en av Romes videos på YouTube. Pausa videon och försök hitta den mest rasistiska kommentaren.
Okej, välkomna tillbaka. Hittar ni den? Nej, inte Onward to Victory. Fel. Ser ni inte? Det är uppenbart. Märkte ni inte användarnamnet? Big Lies Matter. Förutom att det är en referens till Black Lives Matter då, så är det en antisemitisk kommentar. Vet du varför? Nej, va? Men du är bäst på det här. Och det här är problemet. Du kanske har pratat med Big Lives Matter på ett forum i ett år innan du fattar vad den här trippelparentesen han använder betyder. Att det handlar om judar. I det här fallet skulle jag gissa att Big Lives Matter tror att det finns en judisk kabal som styr världen och ljuger för oss. A chain of gold is wrapped around this world. We're ruled by those who lie. Grejen är att under det året som du pratat med Big Lives Matter om musiken ni gillar, ni har rekommenderat band till varandra och ni har knutit vänskapsband till varandra, så har han hunnit fylla dig med massa halvsanningar och hat. Så när du väl får reda på vad hans namn faktiskt betyder, då kanske inte ens det kommer att låta så befängt längre. Kanske kommer det rent av låta rimligt i dina öron. Jag tror inte att det här händer alla. Jag tror framförallt att det händer yngre människor. Och nu kommer lite av en russiansk flickebarns analys här, men jag tror att det framförallt händer unga män som, alltså som typ försöker bekräfta sin manlighet på något vis. För en man, han tar de tuffa besluten även om det svider. En riktig kar förstår att målet berättigar medlen. Och kan det finnas ett tuffare beslut än att driva ut massa människor från sina hem? På något sätt så realiserar man sig själv som man när man börjar identifiera sig som fascist. Det är min analys. Tack för att ni lyssnade och smasha like-knappen. Ser du röken darrar där uppe? Takhålet. Som om hon jämrar sig och var rädd. Ändå ska hon ju bara ut i luften. Och där ute har hon hela rymden och tumlar runt i. Men det vet hon inte. Därför hukar hon och darrar där inne i sotet. Under takåsen. På samma sätt är det med människan. Hon darrar och ängslas som ett löv i stormen. För det hon vet. Och för det hon inte vet. Och jag tänkte bara kolla avslutningsvis. Finns det någon i publiken som driver en internationell webcast för tech-tjejer? Jag skulle jättegärna vilja vara er första manliga gäst. Men snälla du, jag sitter idag som första manliga gäst på en internationell webcast med tech-tjejer.